Godmorgon. Ska visa ett verktyg, ett ljudinspelningsverktyg som heter SoundCloud. Fick en fråga från Yvonne Thompson som alltid ligger på när det gäller och är intresserad av digitala verktyg och använder dem. Hon ska ha sina elever att spela in ljud. Och det finns en ljudinspelning på datorn också. Men detta är ett jättebra verktyg som heter SoundCloud. Där man kan sedan dela de här ljudfilerna med vissa personer eller gör det offentligt. Den har alltså en inspelningsfunktion. Man kan spara den här ljudfilen på webben. Vilket innebär att du inte tar upp någon plats på din dator. Så du behöver inte oroa dig någon backup. Du kommer åt det från vilken enhet du vill. Det finns också en app i iOS och i Android. Man kan följa och prenumerera på andras ljudklipp. Och det kan vara bra då som lärare ha ordning på dina elevers muntliga presentationer i SoundCloud här. Och så kan man ge kommentarer och feedback på inspelningen. Och sen så kan man då dela det på andra sociala medier som Facebook eller Twitter eller någonting annat. Jag tror det kan dessutom användas mycket vid formativ bedömning av elevers arbete. Jag tror väl alldeles tydligt att det skulle funka bra att ha. När man kör någon sån peer assessment att både elever och lärare betygsätter varandras arbete och annat. Nu ska jag visa i alla fall hur det fungerar. Man går på upload. Antingen så väljer man en fil från datorn eller också så startar man en ny. Det startar en ny här. Första gången ni gör detta så kommer ni få en fråga om att är det okej att datorn att SoundCloud använder mikrofonen, så får ni tacka ja till det där. Och så går man på record. Här kommer faktiskt att den kommer, ja precis, den kommer inte ihåg mig. Trycker man där. Ska vi se record. Nu så kör vi. Nu spelar jag helt enkelt datorn, eller det här programmet in det jag säger. Man ser hur jag snackar här. Där blir jag tyst en stund och nu pratar jag lite grann igen. Och så gör man så här, klart. Så går man till upload your recording. Nu ser jag jobbar nästan en megabyte uppe då. Detta är test, katedral och döper vi det till. Man kan ladda upp bilder, men jag skriver i denna ljudinspelning. Testar vi SoundCloud. Type där education i genre. Tags är alltid bra för att då blir den sökbar. Patrik, kommatecken har vi ganska alltid tags med. SoundCloud. Test. Här nere kan man göra den antingen public. Då blir den sökbar på nätet. Eller i SoundCloud. Men jag vill göra den privat. Det gäller bara mig. Här kan man lägga till folk. Men det kan man göra senare också. Och save. Jag visar hur det går till. Nu har jag den här. Här kan man skriva en kommentar om man väljer att lyssna på denna då. Testkatedral trycker där så spelas det upp. Men jag vill dela. Nu ser jag, man kan även göra egna spellistor. Det är så man kan spara elevers arbete. Namnge en spellista med en klass och sen så lägger du in elevernas spel uppspelningar i det. Share. Kan du dela Facebook, Twitter och så vidare. Jag väljer att mejla den. Och då skriver det här uppe vem det är till. Och ser även här så har man en URL som eleven eller vem det nu är som vill lyssna på denna klickar på sen så kommer de till den ljudfilen. Tack för mig.